för de är inte så stora de här gäddorna. De verkligen gillar den här jiggen. Om man passar så här gick mitt beteslås upp. Där satt den till. Man kan liksom inte gå ut i vattnet här, man blir jättevåt då. Så det går liksom inte att släppa tillbaka gäddorna här utan att bli våt. Utan man får gå med dem och så kör man dem i den så kallade releasekanalen. Vart tog han vägen då? Ja, kolla, han drog ut. Han drog ut där. Ser ni han på botten? Coolt. Samma fläck. De har stått och övervintrat. Jag tror inte att de här gäddorna har gjort så himla mycket här i vinter. Jag tror att de har stått liksom i de lite djupare partierna som finns här och bara tagit det rejält lugnt. Och så kommer solen. Det blir ett par grader i vattnet. De känner det börjar bli lek. De behöver lite mat. De börjar äta upp sig inför leken då, som är väldigt, väldigt snart. Där satt den till. Då är det bra fiske alltså. Om man bara strikar dem när man har rätt bete. Och som sagt, den här lilla roachen, den har verkligen förmågan att strika pikes. Men den är också så, den är ju perfekt storlek för att vara en ett riktigt strikebete. Den är ju lite mindre. Det här var ju en väldigt, väldigt fin gädda. Jag har faktiskt inte ens behövt ta fram min tång än här idag. Men det kanske måste på den här. Så, ut med roachen. Ja, men vi försöker ta till gädda då. Märker ju vara på hugget min sagt. Fisk igen. Kastet efter releasen, den fina gäddan. Jag sätter upp i 15 gäddor nu alltså. That's crazy. Jävla säga. Jag kör ju ofta, som jag gör nu, att jag bara kör enkelkrok på jiggen. Särskilt om det är liksom den mindre jiggar. Det är ju roligt nu för tiden att folk är ju måna om gäddorna på ett annat sätt än vad man har varit tidigare. Och något man ska vara väldigt försiktig med, det är ju att krokskada gäddorna. Men kör man så är nu enkelkrok, så är ganska liten chans att skada fisken då. Än om man hade haft som en stinger också. Då hade det varit mycket större chans. Bara lyfta ur betet så här ofta. Vilket hugg. Åh, så jäkla nice alltså. Där har satt nästa. Hörrni, det där var en timme fullspäckad action. Men det behöver inte vara svårare än sådär och gå ut och dra ett pedde på den. Bara ta spöet över axeln, en väska med beten och ge ut när ni hittar upp ett vatten och kasta lite från land. Och har ni tur så hittar ni en sån här guldspott som jag gjorde idag, där de bara står uppradade. Så det var verkligen härligt att få känna lite gäddor igen.